Nu ska vi från triss till sex. Ja, det ska vi. Det blev en rak övergång idag. Ja, det är nämligen så att antalet skilsmässor ökar ständigt. Och just nu efter semestern så är det högsäsong. Orsaken antas vara att man helt enkelt går varandra på nerverna när man trängs ihop i sommarstugorna och i husvagnen och har oceaner av tid tillsammans. Och fråga god morgon, säger vi till Katarina Janus. Jag trodde att det var helt tvärtom. Jag trodde att man kom ut nykär från semestern, men... Jag har tydligen fel. Ja, därför att när man tvingas vara tillsammans så väldigt mycket, man kanske inte är van vid det, då ser man ju faktiskt skavankerna hos varandra mer, och så kan de här irritationsmomenten som har varit under... Alltså som kanske inte märks lika tydligt när man faktiskt är på jobbet och bara ses på kvällen och sen så skiljs man åt sådär. Så då funkar vardagen för att man är hela tiden tvungen att förhålla sig till alla plikterna. Mm. Men sen är man ledig och då kan man verkligen koncentrera sig på det som stör. Ja. Jag anar en differentiering här också vad gäller skilsmässorna, hur gammal man är ungefär, om man precis har, alltså om man är mitt i livet eller om man har, det är väl inte så att man börjar störa sig på varandra rakt upp och ner efter 20 års äktenskap, eller? Jo, det kan man också göra faktiskt. Det finns inga regler i det där, men man kan väl säga så här att första året efter att första barnet har fötts är en väldigt krisartad period. Då är det mycket som ställs på sin spets, och då ser man också liksom de här, ja, men olika attityder man kanske har, och sen så är det ju mycket stresspåslag på relationen därför att ett barn förälder liksom allting. Man är inte bara längre två vuxna utan man måste ta hand om en annan individ, vilket kan vara nog så påfrestande. Ja. Vi ska prata om skilsmässor med sexfokus. Alltså hur vanligt är det att sexmissnöje är en anledning till skilsmässa? Det är nog rätt vanligt, eller snarare så här att kärleken på något sätt ebbar ut, att man inte tänder på varandra längre och att man kanske känner sig ensam också, osedd, obekräftad. Det är ju väldigt vanligt att kvinnor känner sig så osedda på något sätt, medan männen kanske då känner istället att de inte har fått tillräckligt mycket sex helt enkelt. Så om man nu bara ska i bara... den uppfattningen som vissa män vill göra. Vadå? Jag menar, att det är väl det det handlar om, att den ena parten vill ligga mer än den andra eller tvärtom? Ja, men det är väl det som är problemet, att man har just olika känslor helt enkelt. Mm. Och att man tjatar på varandra kanske, eller att man känner sig pressad, att man känner sig störd, trängd. Att det helt enkelt inte funkar. Och sen så försöker man. Faktiskt idag så säger ju psykologerna och terapeuterna att vi håller på för länge. Och att vi kanske kämpar för mycket till och med. Det heter ju så här, ja, men folk skiljer sig så lätt. Men så är det faktiskt inte. Utan folk, särskilt man har barn då tillsammans, så kämpar man på. Mm. Och kämpar och kämpar. Och en del skilsmässadvokater säger också så där, att när de väl kommer och ska skilja sig, då hatar de verkligen varandra. De kanske borde ha gått ifrån varandra liksom 2 år tidigare. Innan det här liksom ilskan och irritationen hade blommat ut så pass mycket. Mm. Men hur viktigt är det med sex för att ett förhållande ska... Jag skulle vilja säga så här, själva sexet i sig är inte så viktigt så länge båda två... Eller sex, alltså det, naturligtvis är det viktigt, men jag skulle vilja säga så här, det viktiga är att man är överens och att man känner sig till freds. Och om det sen är utifrån att man inte har sex alls, båda två jättenöjda, grattis. Eller att man har sex 20 gånger i veckan, båda två jättenöjda, grattis. Eller att man har en gång i veckan eller en gång i månaden, båda är nöjda, fint. Men det problemet blir ju när den ena... har en annan, alltså när man har helt olika syn på det här. Vad gör man då om den ena vill med och den andra vill? Ja, det är ju inte, det finns ju inga kokboksrecept på det, utan det är ju ett kompromissande, ett tillmötesgående, mötas på halva vägen, se hur mycket kan man liksom antingen avstå eller ge, hur balansen kan uppstå på något sätt och hur viktigt man tycker att det är. En del par kommer ju fram till lösningen att nej, men vi fortsätter vårt äktenskap men vi har en öppen relation, du sköter ditt liksom åt sidan, jag bryr mig inte om det eftersom jag ändå inte vill ha sex med dig, så gör du vad du vill där. Sen så kan det vara så att man i perioder har större fokus på, ja, just till exempel när man får sitt första barn, då kan det vara typiskt sådär att barnet tar all tid och framförallt då kvinnan är ju inte helt så där på topp. Man brukar väl säga att det tar ungefär ett år att återställa sig. Det går ju naturligtvis fortare för somliga. Men för kvinnan... Det är väl hormoner också när man ammar. Hormoner, att liksom... psyke. Och det har ju, naturen har ju inrett det så att man ska vara fokuserad på det lilla barnet. Och då kan ju mannen faktiskt känna sig väldigt utanför. Mm. Inte minst för att det blir liksom en split i relationen. Att man har varit två som liksom en enhet. Och så kommer in en tredje och lägger sig emellan på något sätt. Ja. Om man då väl har kommit till den punkten att nu går vi isär... Ja. Nu ger vi fasiken i det här.
Är det bra eller dåligt att ligga med varandra igen? Att ha sex igen? Att ha sex med sitt ex helt enkelt? Alltså, det finns ju de som inte tål att se varandra och då är det inte, då kommer det inte på fråga. Alltså man känner verkligen så här, nej jag vill inte, liksom, vi talar via ombud, jag vill inte ha med det att göra. Så. Men har man gått ifrån varandra och ändå har kanske, det finns ju ändå par som skiljer sig som ändå har haft ett bra sexliv eller kanske har den kemin mellan varandra, sen kanske inte fungerar av andra anledningar. Alltså jag kan inte se att det ska finnas några regler egentligen och kanske kan ju sex också vara ett sätt att hitta tillbaka till varandra. Och man fortsätter ligga med varandra. Sen kan det vara så att man ändå inte har träffat någon annan utan man kanske bara skilt sig. Nej, men det här funkar inte. Nu det har varit så mycket bråk och så. Sen så kanske man ändå saknar varandra. Alltså jag kan inte säga att det finns någon sån här regelbok. Nej. Men många gånger så kan det ju såklart bli problem om man liksom aldrig riktigt kapar. Om man nu verkligen har bestämt sig för att gå vidare. Och så är man ständigt där. Kanske den ena tjatar och sådär. Och så ställer man upp eller ger efter eller liksom... Och så tänker man så här, men då måste man lite sentimental, för det är ju ändå ett väldigt stort steg att skilja sig. Mm. Och har man levt tillsammans länge också så kan det vara en väldigt stor del av en själv som försvinner. Att det liksom, ja, det blir nästan ett hål i hjärtat. Mm. Då tänker man så här, nej, men jag kör en liten sån här, ja, en liten tröst för stunden. Jag tror inte att det alltid är bra. Tusen tack, Katarina. Tack. Och trevlig helg. Tack för att du kom hit.